Oj. Akta så du inte spränger min fina lykta där nu. Vad hände där? När blev det omodernt att ha en sån här liten tändare? En sån här liten bixtändare? Jo, men det måste ju vara... Det måste vara på riktigt. Nu har jag tänt ljuset här. Så får du din inredningsådra tillfredsställt. Nej, lite till vänster där. Lite till vänster? Nej, jag menar min vänster. Din, så ja. Så ja. Är den bra där? Ja, lite inåt där, men det går bra. Ja, ja. Hej alla stickhälslovers och varmt välkomna till ännu ett avsnitt med mig, Kapten Mat och kamerakvinna bakom tekniken. Idag så blir det jordfärsbiffar med trattkantarellsås lagat här på stekhällen. Tillsammans med en liten potatisgratäng skulle jag nog vilja säga. Det kan vi kalla det. Ja, alltså precis. Potatis- och morotsgratäng skulle jag väl säga. Det är ju ganska långt ord, men det är ju faktiskt det det är. Ja. Så att, ja. Precis, en liten gräddig god historia så det är till. Nu jag tänker att du har en sån här liten... Vänta, du behöver inte backa, du ser inte så rädd ut när jag kommer. Ja, du har en sån här Stig Helmer... Stig Helmer flär upp i håret. Så jag ska bara platta till det sådär. Så. Att... Så. Så. Mm. Nej, men jag tänker väl så här. Det är lika bra att köra igång avsnittet direkt här. Så häng med. Jag har hjortfärs, ett halv kilo. Och till det så börjar jag med att sätta i lite skorpsmulor. Och för att vara lite pedagogiskt då så är det en halv deciliter skorpsmulor och en deciliter mjölk. Vi sätter i en matsked senap, en dijonsenap. Lite kantarellfond. Sen ska vi ha salt i det. Och där har jag redan satt i lite fond så jag är lite sparsam med det. Så kanske en tesked eller någonting sånt där. Och så sätter vi ett ägg. Och lite enbär hade jag tänkt vi ska sätta i. Och några stycken. Säg en... Vad är det där? 6-7 stycken eller någonting sånt där. Egentligen skulle jag mortla de här men jag fick inte med någon mortel ner. Annars är ju det att föredra. Är det inte en man har in? Absolut. Ja. Du är påläst du. Ja. Fast du inte dricker gin. Ja, exakt. Ja. Men jag vet att du har pratat om det ganska mycket. Ja. Det börjar ju bli dags snart. Jag har ju... Om det var det du tänkte också enbären där. Nej, men precis. Jag tänkte du pratade ju om det då när du skulle ta fram ditt eget gin. Ja. Och så ville du ha 4 enbär i flaskan. Exaktamente. Ja. Jag har ju en ny gin som kommer ut på Systembolaget bara om någon vecka. Och i den ginnen så finns det 4 enbär som ligger och badar just för att få en lite godare och fräschare och piggare enbärssmak i ginnen. Så att det kommer att bli en gin som är på riktigt skulle jag vilja säga. Och sen är det isländskt havssalt i den. Så den är krydda kan man väl nästan säga med havssalt. Så att det är en riktigt pigg och fin gin och den kommer jag sen att vara med på drinkmässan i Stockholm. 15-16 november i Annexet i Stockholm. Och där kommer jag att ta in dig som gästbartender tänkte jag. Wow! Ja, så du får också blanda lite grann. Har du blandat in drinkar? Alltså, och du vet, nu när du säger, jag tror aldrig jag har blandat en drink. Det på riktigt. Nej, på riktigt. Jag tror aldrig jag gjort det. Det är helt otroligt. Så. Ska jag ha min oktoberfestklänning på mig då? Nej, det passar inte. Nej, det är för sent. Okej, okej. Sen tänker jag att vi ska göra en trattkantarellsås också. Vi har torkade fina trattisar här. Och vi sätter i ett par deciliter grädde. Och sen tänker jag att jag smular ner dem. Du
Du tycker om trattkantareller, va? Jag älskar trattkantareller, men jag är inte så att mosa dem så där mycket. Jag tycker om det här när man är lite... Ja, men nu är man lite känner, känner att man äter svamp. Hjortfärs. Väldigt magert och gott är det. 4% fett är det i hjortfärsen och det är ju ingenting, skulle jag vilja påstå. Och det har fått svälla i några minuter först, ströbrödet där. Så har vi blandat ut det, så har vi en sån här riktigt fin färs. Och rör inte för mycket här nu, utan bara blanda runt det så andra ingredienserna går ihop sig så. Hur var det? Du vill ha biffar? Ja. Eller köttbullar? Nej, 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 nej. Biffar. Det är ju lite konstigt egentligen, det är ju samma typ av färs. Men jag tycker feelingen är annorlunda om man äter biffar än köttbullar. Ja, nej, men jag håller med. Absolut, jag är med dig. Tycker absolut att det ska vara biffar. Mm. Jag är så stolt över mitt utekök. Ja. Eller hur? Ja. Vad tror du, Anna? Lite rött vin? Ja, alltså jag trodde aldrig du skulle fråga. Jag känner så här, du vet, så fort liksom när du lägger i, om det är kött eller vad det nu är, och så kommer de här stekdofterna. Ja. Då per automatik så kommer det här, men det skulle vara gott med lite vin nu. Jag hade ju inte koll på, jag trodde inte att det var Franzéns. Är det han som har restaurangen då? Absolut, Björn Franzén. Okej. Okay. Men det är ju lite trovärdighet i det, tänker jag. Absolut. Alltså, de lär väl inte ta fram något kattskit? Nej, alltså jag tror att, jag hoppas att det är ett kändisvin på riktigt. Ja. Så det är inte bara framtaget med namnet sådär. Nej, precis. Annars kan ju kändisvinner vara lite skiktare i kvaliteten. Det är ju bra, andra är lite mindre bra. Men... Mm. Skål då. Skål. Absolut, helt okej. Då ska vi se. Oj, oj, oj. Vänder vi på dem där. Och hjortfärsen är ju så följsam och fin också. Sätter jag i peppar i smeten? Jag tror jag glömde det. Okej. Okay. Ja. Ja. Oh, nej. Ja, exakt. Du har inte använt pepparkorn. Nej. Sen har vi det goda smöret. Jag har använt lite rent smör idag. Där man har tagit bort... alla proteiner och vatten och så har man 100% smörolja.
Jag sätter i lite mjöl i det här. Sätter i ett par deciliter mjölk. Lite kantarellfond. Sparsam med saltet, men lite grann först där. Och som ni ser så slukar ju hällen mycket vätska, så jag balanserar upp det med ytterligare mjölk där. Liten skvätt soja. En tesked eller någonting. Och sen vill jag få tillbaka det här i kastrullen. Vi ser vad lätt jag skrapar upp det från stekhällen. Sen är detta lite tricky med stekhällar, det vet ni. Det är just att få bort det från hällen, men jobbar man lite grann med, på diagonalen så här, så brukar det gå bra. Som ni ser, den lite för tjock, och då är det bara att vispa i lite mer mjölk i den, så vi får den till önskad konsistens. Medan den puttrar vidare här så ska jag göra klart gratängen på stekhällan. Vi grädde i den. Så hittar jag en bit västerbottensost också. Det är alltid gott att riva i lite grann. In med salt och peppar. Du har kokat potatis i ungefär 5 minuter där, va, inne på spisen. Ja, 3-4. 3-4? Ja. Ja. Och det blir ju ytterligare lite kokning här. Mm. Ja, det är bra. Det är bra stund i den fortfarande. Absolut. Jag tycker att det är gott att ha lite al dente. Mm. När det är... Absolut. Det jag tycker är trevligt. Mm. Men det är ju smaksak. Vill man ha lite mosigare så... Och samma sak här. Vill ni pressa i några vitlöksklyftor redan, så gör ni det också. Du har valt att inte ha det. Man behöver inte ha vitlök till allting, och till hjortfärsbiffar är det, ja, lite onödigt kan jag tycka. Nu är det fest igen. Ja. Alltså det här.
Eller hur? Alltså jag kan inte nog understryka då det här med hösten. Jag bara älskar hösten. När det är såna här dagar, det är ju magiskt. Mm. Lite lugnt och löven är så vackra och man får sån höstfeeling. Helt sjukt. Kände du det här nu med Västerbotten? Ja. Ihop med den här härliga hjortfärsen alltså. Oh. Det är så gott, ja. Ja. Och de här biffarna vi har ju då, som ni har märkt också, klassiska färsrecept. Det har man alltid i någon form av lök i färsen. Men här har vi inte lök alls. Nej. Utan det är lite enbär istället. Mm. Jag känner nu, man kanske skulle kunna haft något enstaka enbär till. Mm. Det skulle inte gjort mig någonting. Nej. Jag skulle nog vilja haft lite mer enbärsmak. Men du, jag vill inte vara sån alltså, men jag fattar inte enbärsmaken. Alltså jag fattar inte. Du gör inte det? Nej. Alltså jag fattar. Jo, men det ger ju liksom en fräschhet, en pigghet i det. Ja, är det det gör då kanske? Det ger ju en väldigt, väldigt speciell smak enbär. Ja, Och att ha en burk enbär hemma i kryddhyllan är ju inte fel. Mm. Det här var grymt. Alltså på riktigt grymt. Alltså, ni måste göra detta. Mm. Mm. Och vilket vin. Ja. Alltså, det var det är så extremt bra kombo. Mm. Du vet, det är så mycket höst. Ja. Känner du det? Det är bara så här lite. Det är bara brasan som vattnas nu ungefär. Ja. Nu har vi gjort ett viltavsnitt nästa vecka. Då kan jag droppa redan nu, då blir det en älgkalops på stekhällen här. Och då har vi Fattigbrukan som gäst. Ni kommer ihåg Fattigbrukan, han som jag gjorde ett episkt surströmmingsavsnitt med för 3 år sedan. Så han kommer hit nästa vecka och då blir det älgkalops på stekhällen. Så missa inte det avsnittet. Säger vi så? Ja. Nu får vi sluta äta, får vi zooma ut där. Skål! Och en trevlig helg. Ses vi nästa vecka 16.00. Ciao. Goodbye.